Vi har byggt hela natten. Ja, vi trodde du skulle bli glad. Ja, så ser kunderna till vår butik. Finns allt på samma ställe. Allt som hör julen till. Ja, exakt. Men visst, det funkar bra när det ligger ute i hyllorna också. Då ska vi se. Den här, den ska till skärken. Och den här ska till godis. Straight 29,90 och twist 25 kronor. Ursäkta mig, har du några bra middagstips? Ja visst, Icas färdigkokta julskinka och Rico Clementina. Ja, lite cross kitchen. Nu ska vi se. Här står det Ulf. Kajsa. Och på den sista lappen läser jag Ulf. Santa Lucia, Santa Lucia. Staffan var en stalledräng. Stalledräng, stalledräng. Han vattnade sina fålar för. Rico, apelsiner från Spanien. Och så Coca-Cola, Fanta och Sprite. 1,5 liter, 3 för 28 kronor. Hej, Brygott, 1990, 600 gram. Ängskoningsost, 99 kronor, 2,2 kilo. God jul! Jag tänkte att när tomten kommer får han först lite julbord och sen kan han sitta här och ta emot barnen. Fint, men vem ska vara tomte då? Vad menar du? Jag har tänkt att vi ska anställa någon, eller ska någon av oss kluta oss? Kluter? Till vad då? Roger. Ja? Det är nog någonting vi måste berätta för dig. Något som de allra flesta vet. Kajsa, var det ju Valia det var sänkt pris på? Ja! Sill från Abba, 3 burkar för 33 kronor. Och så Icas egna köttbullar, 1 kilo för 29,90. Roger, vi har inte öppnat den. Nej, jag vet, jag bara övar. Förlåt? Ja, sill från Abbas. Nu kommer det någon. Abbas stenbisrom, 2 för 35. 2 påsar Estrella för 32 kronor. Klassik kaffe, 2 för 39. Philadelphia cream cheese, 2 för 25. Och som final Singo, Pepsi och 7-Up. 3 för 25. Jag satt den. Oh, nu kommer den nya kunden. Håll kvar dem så väntar jag fler smällare. Åh, oh, god morgon, god morgon. Vad roligt att ni kunde komma så tidigt. Jag vill bara visa hur mycket jag gillar er. Så jag bjuder på frukost varje dag, hela veckan ut. Aha, lite lagom. Moraknäcke. Lätt joggi. Gjorde du så det? Och ge vanliga kaffe. Och start. Varorna som vi har sänkt pris på den här veckan. Det är riktigt, Kajsa. Hur är det? Någon som vill ha något att dricka till? Vatten? Varmt? Kallt? Crème fraîche! Är du uppfattat? Crème fraîche! Tortilla och salsa! Uppfattat? Tortilla och salsa! Kyckling! Uppfattat? Kyckling! Ica-läsk! Cola, lime, passion! Uppfattat? Nästa vagn! Nästa! Vad håller ni på med? Vi tänkte göra det lättare för kunderna att hitta kampanjprisvarorna den här veckan genom att lägga dem i vagnarna. Jaha, men alla kunder kanske inte vill ha alla varor. Sådär, varsågod. Vars bättre för er. Tack. Förresten, har du hört att Riksbanken tänker sänka reporäntan? Ulf? Ja? Det är bra att du tar det här på allvar, men vi är fortfarande en matvarubutik, eller hur? Jo. Ja. Då får vi på ICA tacka för idag och be samtliga kunder att bege sig mot utgången. Och så dagens marknadsnoteringar. På dagens börsen har SAX-index... Vad håller du på med? Klockan är 3. Vi måste stänga nu. Och så dagens marknadsnoteringar. På Stockholms börsen... Nej, lyssna nu. Vi har öppet precis som vanligt. Och era arbetsuppgifter är fortfarande att plocka upp varor och sköta kassa. Ja, fast där... Nej.
Hej! Jag ser att du ska på utflykt nu när det är sportlov. Ja, då kan jag rekommendera dig de här varorna. ICAs kaffe till sportlovspris. Och till familjen. ICA grillkorv, 2 paket för 25 kronor. Och så lite Olvis snacks. 2 påsar för 32. Excusez-moi, je parle pas suédois. Ah, vous parlez français? J'ai un spécial spécial pour vous, hein? Stig, jag kom på en ny bra grej för kunderna. Vi tar de kampanjprisvaror vi har och lagar något gott av dem. Som ett slags veckans recept. Okej. Okay. Just nu har vi Billys pizza. Okej. Okay. Vinmarinerad kassler. Ja. Lätta. Mm. Och polarbröd. Kan du göra något på det? Hörde du, jag har jobbat här i 4 år. Ge mig 2 sekunder. Kassler, lätta och polarbröd. Billys... Ulf, ja. Då släcker jag då. Okej. Okay. Billys pizza, kassler, lätta. Du, Roger? Mm. Det här borde man göra lite ofta. Ja. Man tar sig liksom aldrig tid. Nej. Har ni fest, eller? Nej. Eller jo. Och lite, kanske. Ulf? Har ni ICA-kort? Ja. Ulf? Vill ni betala med kortet? Ja, visst. Kvitto? Ja, tack. Varsågod. Trevlig helg. Tack så mycket. Glad påsk då. Tack, tack. Tycker jag att du och jag byter. Hej. Hej. Ulf. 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 Jag tycker att vi byter nu. Så. Byta tag. Okej. Nu nappar jag. Ja. Titta där. Wow. Ja. Och så säger du till mamma att hon betalar i kassa. Mm. Nästa. Det rycker i reven här. Oj, redan. Oj. Ja. Och här kommer det en riktig baddare. Oj, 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 vad mycket fisk. Oj, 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 nej. Men Roger. Det är otroligt bra pris, ja. Vet du vad de här kostar egentligen? Gubbe. Hej. Vad är det? Det var boy med plåtbok. Plåtbok. Vad är det? Choklad. Och det? Är det också choklad? Den där gulliga burken då? Det är snabbkaffe. Kaffe som blir klart snabbt. Kaffe som blir klart snabbt. Är det där cornflakes? Ja. Alltså, gud, jag tror jag dör. Oh, jag med. Han är så äckligt fräsch. Eller hur? Förlåt, Stegan. Stig. Roger. Tusan är jag. Roger. Var är du? Roger. Roger. Roger! Roger! Du kommer väl ihåg att du har lovat att hjälpa mig med inventeringen ikväll? Så, absolut. Jag har redan börjat den. 46... 47, 48, 49... Den här är redan räknat. So please don't ask for more. Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Då tyckte vi att vi borde bli bättre på att visa våra egna varor. Det räcker kanske inte riktigt med den här pilen. Så vi har gjort en reklamfilm. Vill du titta? Ja, ja. Mm. Och Stig, ja. Vi måste visa vilken hög kvalitet man får. Ja, och Stig till ett så bra pris.
En del skriver böcker, en del bygger hus, en del gör musik med toner i, en del jobbar på sjukhus, en del tänder ljus. Vi är säkert bra, vad tänder inte vi? Spaghetti, tomater, olja och färskost, kaffe och kattmat och ris. Vi kan se en var som vi gör själv. Vi kan se en var, vi jobbar varje helg. Vi kan se en var som jättebra. En gång till. Snälla. Välkommen till ICA. Var det bra så? Kan man få det inslaget? Nej, tyvärr. Tack ändå. Trevlig helg. Ulf. Ja? Jag tror Kajsa gillar mig. Jaha, vadå då? Vet du vad hon sa till mig i morse? Jag satt och fika i personalrummet. Nej. Hon sa sig. Det där är inte din plats. Flytta på det. Jaha. Jaha? Men fattar du inte? Hon lägger ju märke till mig. Roger, ja? Är det du som har ställt allt grillkål framme vid kassan? Ja. Pucko! Du ser. Kväll är det dags. Vadå? Jag och Kajsa. Jag fixar biljetter till den nya Julia Roberts-filmen. Jag vet att hon vill se den. Fattar du inte att det aldrig kommer att bli något? Vi får väl se. Ha? Vad sägs om bio? Salsiccia heter en... Förbaskat trevligt initiativ. Ja. Har det börjat? Bara reklam. Åh, vad bra. Puss kunde vara. Nej, men tjenare. Hej. Kajsa, vad kostar mammas köttbullar? 34,90. Och hur mår mamma? Bra. Och 1,5 liters läsken? 3,30. Och ge vanliga kaffet, var det kampanj på det? Ja. Och vad kostar... Ja, så du skulle vilja löneförhöjning. Är det för att du plötsligt börjat jobba mycket hårdare eller är det någonting annat som jag har missat? Ulf, har inte du försovit dig 3 dagar den här veckan? Det har du inga kommentarer till kanske? Nej. Roger! Hej! Skulle du kunna tänka dig att ta över den här butiken? Du, jag måste säga att jag aldrig skådat en sån talang. Som... Stig! Är du redan tillbaka? Ja? Nej. Frukt och grönt levereras varje morgon 07.30. Bra, Roger. Och frysdiskens temperatur? Kajsa. Ja, men Stig, vi vet ju. Ja, du ska faktiskt bara vara båtrest 4 dagar. Vad menar du med det? Ja? Jag menar att det är roligt att du trots det tar dig tid och lär oss så mycket om butiken. Exakt. Då har vi 2 timmar kvar till planet går. Lite bakgrundshistoria då ICA-förbundet bildades när... Roger? Mjölk? Nej, men du kan ha lokat i krämen. Det är jättegott att gjort. Åh, Stig! Välkommen hem! Vad har du gjort? Ja, du sa att jag skulle ta lite egna initiativ, så jag har rationaliserat. Titta, det bara är godaste kvar nu. Här har vi ostbågar och jordnötsringar. Mm. Och sen går vi in på delikatessavdelningen. Och där ligger det godaste av allt, nämligen godis! Och sen om man blir riktigt, riktigt hungrig. Kräm! Visst blir man glad. Egna initiativ. Stig, berätta, hur var det i Spanien? Fortsätt skriv. Ja. Han håller på. Mm-hmm. Måste tydligen också lära oss. Han säger att det går mycket fortare så ser det ut varorna då. Tjoho! Hey y'all! It was good getting out of them packages. Yes, cowboy, but this party really sucks, man. Yeah, but that cheese was mom's Philly Baba. Ah. Kompis, friend, why do they have a oxpit and starka korvar on a crayfish party, man? Philly Bad,
Swedish tradition. Hey, partner, give me a slice of that melon. Oh, Yankee, very bad, too heavy. They can't dance, man. Oh, very bad party. Only one pretty girl. Ooh, you. Hey. Vad är det där? Färdigstekta köttbullar. Goda. Vad är det? Det är Findus värdshus. Och det? Ja, det är också Findus värdshus. Jaha. Mm, ja, men den där stiliga paketet då? Snabbmakaroner, makaroner som blir klara snabbt. Oj, så mycket det snabbt. Och vad är det där, ketchup? Mm. Ja! Åh, Jasmin, han är så söt. Ja, varm. Och farlig som en blandning av Börje Salming och Ragnar Dahlberg. Jo, men du är visst lik honom. Den här killen som har med Sikt om stjärnorna. Vad taskig du är. Frågor. Ja? Jag ska sluta. Va? Va? Jag har fått en roll i en riktig tv-serie. Men den här tv-serien då? Ja, men jag känner att jag vill göra någonting annat nu. Vad är det för tv-serie då? Den är skriven av han som skrev Skärgårdsdoktorn. Skeppsholmen heter den. Oj. Oj, oj, oj. Du tror inte att de behöver någon ICA-äcker där? Nej. Det är klart. Tack, Kajsa, nu när du lämnar oss så skulle jag vilja att du fick någonting med dig. Polarblöd, Perssons tunna skivor att ta på. Och om du skulle komma hem sent en kväll efter inspelningen och är lite hungrig, så lätt yoghurt. Tack. Och sen har vi något lite mer personligt ifrån oss allihop. Vi har en skrivet vår namn på baksidan. Tack. Kollat mig på tv nu. Skeppsholmen heter serien. Den börjar komma några veckor. Hejdå. Ja, det är sorgligt. Men hon hade kunnat bli vad som helst inom ICA. Lyxpasta. Barilla, 500 gram. Barilla. Barilla, 500 gram. Tack, nästa. Veckans erbjudande. Nästa. Vad var det, veckans? Tack. Jag söker jobb. Tack, det är bra. Nästa. Mellanmålspizza. Har du öppnat det? Egentligen målar jag tavlor. Krigsmotiv. Kvinnor. Kan vi inte be Kajsa komma tillbaka på något sätt? Ica italienska druvor. Goda, söta och saftiga. Var inte rädd om du inte förstår allting med en gång. Och kassan, det lär du dig så småningom. Mm. Frukten? Åh, päron. Gott. Och pasta? Det är också gott. Och här borta, Sonja, har vi kyckling. Mm-hmm. Och här har vi köttbullar. Mm-hmm. Och så går vi till mejeri. Nej. Va? Kyckling ska vara där. Så att de syns. Frukten är okej. Men pasta ska byta med dricka. Ska pasta byta med dricka? Du, vad heter du? Rodrigo? Nej, Roger. Ja. Fixa det här nu. Några problem? Nej. Bra. Ja, då är det bara att sätta igång då. Är du där? Livet, det hänger liksom ihop. Nej. Ta det här kaffet. Bönorna plockades av en vacker kvinna på andra sidan jorden. Och nu sitter jag här och säljer dem. Det är otroligt. Undrar om Roger någonsin tänker så. Här ketchup tog till höger, höger, höger. Och lilla, lilla Via står under här. Hur många tvättar klarar du? Oj, 18 stycken. Där står han. Stig Olsson. En gåta. Vad tänker han på? Vad är hans stora hemlighet? Sill är ju saltare än potatis. Då borde ju sillen stå vid mineralvattnet. Hur tänkte jag egentligen? Ulf får ta hand om det. Och de här. En gång stod de och vajade i solen på ett kexfält. Ulf, sillen flyttad. Mil efter mil av röd. Morgon. Mm, vad frasiga de var. Mm. Och de här var härligt söta. Och så innehåller de massor av B-vitamin också. Oj, vilket lent och fint hår du har fått förresten. Tack. Head and shoulders. Luktar gott också. Törstig? Åh, vilken härlig start på dagen. Mm. Hoppsan. Åh nej! Aj, aj. En favorittröja. Ingen fara. Det tar Ariel hand om. Du har rätt i, Sonja. Oj, titta här. Wow, vilken uppsugningsförmåga. Ja, helt torrt. Och hur var det nu? Var det inte Aristoteles som sa att varje man själv måste ta kontrollen över sitt eget öde? Och så en påse, tack. Ursäkta? Påse, tack.
Eller var det kanske Schwarzenegger? Har du koko? Ja, vadå? Är det svårt att koka? Stig, Ulf och Roggen. Mm. Hur länge har de jobbat här? Ja, Ulf har väl varit med oss i snart 2 år och Roger i 5. Hur så? Jag tänkte man skulle kunna få dem att kanske snacka lite mindre och göra lite mer. Ja, i och för sig så är de ju inte perfekta. Så har du några idéer så vill du bara prova. Backa, Ufo, var det snällt! Annars får vi smäll ikväll! Kan du ge mig ett A, Roger? Ja. Nej, ett A. Ja. Sådär, nu kan du komma, Stig. Ja, vi tänkte att när kunderna kommer in i butiken sen så börjar vi spela. Sonja? La la bam bam. La la bam bam. Sen Stig leder vi fram kunden till Pinjata. Så får kunden fire. Slå! Varorna! Fantastiskt bra. Godiset placerar vi som vanligt i ett ställ vid kassan. Så tar vi bort det här och så byter ni om och så börjar vi arbeta. Tack ska ni ha. Kul att han tyckte om det. Ica-kort? Ja. Och så hakar du fast den där uppe. Och så, någon mer ställen? Ja, så tycker jag att vi hänger den här borta också. Okej, okay. Och vad tror ni två att ni håller på med? Svara. Nej, vi tänkte att vi kunde hänga upp lite sådana här skyltar. I hela butiken? Ja, så att kunderna kan hitta lite nyttigare varor. Ja, fast jag var faktiskt helt och hållit emot det här ända från början. Det var helt och hållet hans idé. Mm. Fattar du vad du har gjort? Nej. Det är en bra idé. Det är en fantastiskt bra idé, Ulf. Tack. Varför var du emot den, Roger? Nej, jag tänkte att... Nej, det var nog det du inte gjorde. Men jag gillar när vi tänker lite extra på våra kunder. Försök att göra det du också. Snälla. Självklart. Hallå? Ja, hej, det är Stig. Okej, Roger. Veckans erbjudande. Lätta borsmargarin 600 gram. Vasabröd, sport, falu, råg och de andra. 3-pack cup of soup. Och mjukost, milk och 400 gram. Mm. Något annat? Äpple, Ica-äpplen. Bra! Då ses vi imorgon bit i 7:30 som vanligt. Godnatt. Godnatt, Stig. Tack för att du ringde. Ja. En gång i den varma och sköna butiken fanns det ett butiksbiträde som hette Roger. Hans arbetskamrater hade jättetrevligt i fikarummet. Vad har Julio Iglesias och Christer Sjögren gemensamt? Smör. Sång. Bra. Ja, Rosa. Vilken dans introducerades utav bland annat Chubby Checker på 60-talet? Judis. Det är väl ingen dans? Twist. Hans arbetskamrater var ibland oroliga för honom. De var rädda för att Roger skulle känna sig ensam. Men lilla Roger, ska du inte hänga på och spela spel med oss andra? Men Roger var inte alls med på noterna. Jag tycker det är toppen här. Här kan jag ta det piano och bara lukta på den prisvärda. Lättglöggen. Mm. Och så vitt jag vet så sitter han där än idag och bara njuter. Vi gör ett julbesök i Ica-handlare Stig Olssons butik. I år har han fyllt upp hyllorna med det populära Röda Korset i brödet. Och hoppsan, där går startskottet och kommersen i full gång. De två pigga springpojkarna Ulf och Roger låter benen gå som trumpinnar över en nysåpade golvet. Vilken arbetsglädje! Det ges och det tas. Typen! Fabrikör Bergström köpte just 45 stycken. Det var glada nyheten. Detta bröd är inte bara välsmakande. Det stödjer också en god sak. 5 kronor per sålt bröd går till det behövande. Köp det, ät det, så får alla en god jul. Vad är frälsaren?
frälsaren. Ja, ett ögonblick. Stig, ja? Det är någon snubbar som frågar till dig. Jaså? Ja, vad kan jag stå till tjänst med? Åh, vad kul! Julklappar redan nu. Jag tror det ska vara ett nyfödd barn här. Ska inte jag vara sämre? Falukorv? Milla? Choklad? Aladdin? God jul! Jäkla trevliga kille. Du är Stig. Ja. Som du vet så har det ju alltid varit lite svårt att bestämma vem som ska vara Lucia. Ja, jag vet. Jag tycker du kan vara det igen. Funkar det ju så bra förra året? Nej, men det är just det. Det behövs inte. Nu har vi ju en som är perfekt. Varm, spännande och livfull. Mm? Jag har ju faktiskt rätt i. Ja, du kan väl fråga henne. Fråga henne? Varför det? Ja, säger du till henne bara. Får hon tugga i sig? Sonja! Santa Lucia. Staffan var en stalledräng. Vi kack om nu så gärna. Välkomna, välkomna. Nu ska vi fixa till någonting riktigt gott till er små tårtor duvor. Ulf! Rapido, rapido! Jag kommer, jag kommer. Det här är prego. Mmm, vad gott. Kär då. Ah, veckans specialval. Och är husets specialitet. Buon appetito. Sover du? Va? Nej, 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 nej. Jag blundar alltid när jag dricker fika. Ja. Ja, just det. Nu har jag jobbat på nyårsafton 5 år i rad. Ja, nu får det vara nog. Jag ska slå näven i bordet. Och sen ska jag säga åt Stig att i år så tänker jag inte jag jobba på nyårsafton. Det är en sak som är klar. Jo, du Stig. Mm. Jag undrar bara om jag får jobba på nyårsafton i år igen. Hygglå. Jag måste ju våga fråga henne. Vad jag var rädd för. Jag behöver bara gå fram till henne och säga vad jag känner. Kära fröken Sonja, jag skulle vilja anhålla om ett litet rendezvous. Eller motsvarande. I mån av tid. När fröken... Nej, alldeles för omständigt. Jag måste vara lite mer på hennes villkor. Eres una mujer fantástica, Sonia. No puedo vivir sin ti. Te quiero, es la verdad. Det var inte så tokigt. Fast det finns ju ett problem. Jag kan ingen spanska. Ja, det är bra, Ulf. Jag får väl visa något jag är bra på. Vad ska vi ta? Vad ska vi ta? Vad ska vi ta? Ja, just det. Yes, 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 yes. Nej, jag kan inte hålla på så här. Det har gått ganska bra förut. Det är bara att koppla på skärmen. Hej, Sonia. Och nu så ska vi göra en frukost. Ulf? Tack, Roger. Först tar man lite lagom på smörgåsen. Och då behöver man ju ett gott bröd. Och det har vi förberett här. Och på den lägger vi Perssons tunna skivor. Det har vi förberett här. Mm. Och då har vi kommit till yoghurt och flingor. Mm. Vad är det som är viktigast med det, ja, Roger? Ja, det är att de hamnar mitt i skålen. Precis. Och det har vi förberett här. Säg bara inte att du hunnit förbereda. Kaffet. Lövbergslila. Ja, en bra start för dagen. Ursäkta ett ögonblick. Det där sista hängde jag inte riktigt med på. Kan du ta det en gång till bara, tror ni? Absolut. Säg bara inte att du hunnit förbereda. Kaffet. Lövbergslila. Åh, titta. Den här grapefrukten är ju verkligen perfekt som garnering. Ser ni det? Rött orange gud. Det är precis som en solnedgång, eller hur? Jättefint, tror jag. Och karotinet i de här morötterna är fantastiskt för håret. Känn, tjockt och rent. Åh, gud vad härligt. Prova gärna lite lökstig. Forskarna säger att det är bra för... kärlekslivet. Det känns verkligen underbart att Ica äntligen fått sina egna frukter och grönsaker. Sonja kommer. Ska ni inte komma och jobba? Nej, troligen inte. Hej. Wow, kolla! Värsta fällorna, ser du? Här då, det är block med dubbla ben. Gissa vem som har gått ner 1,5 kilo med hjälp av den där sellerideten vi pratade om. Nej. Jo.
Grattis alla falukorvsälskare! Nu finns Skan falukorv för bara 22,90. Och Kungsörnens makaroner, snabb eller ideal. Du väljer. Och Findus värdshus och fiskgratäng. För dig som vill ha något festligare. Och Felix ketchup. För alla kunder. Thai steak. อะไรดิไทซอนยังไทอู้บอกไทโรเกอร์ยังทำโฆษณาสำหรับทีนี้ไม่เสร็จเลย ไอ้สองคนนี้ใช้ไม่ได้ขี้เกียจจะล้างยาวไทโรเกอร์ครับครับโฆษณาประจำสัปดาห์ทำไมยังไม่เสร็จผู้บริหารนึกเลยหมดครับสินค้าพวกนี้มาเข้ากันไม่ได้แล้วครับแล้วจะใช้สินค้าอะไรล่ะคุณก็เห็นเองแล้วสินค้าพวกนี้มันสินค้าธรรมดาเราจะไปตั้งหัวข้ออะไรได้พูดถูกนะครับใช้มันสมองครับนึกออกแล้ว สินค้าพวกนี้มันหกร้อยกรัมสัปดาห์เอ็นนี่ไทโรเกนนี่มันกิโลหนึ่งนะครับใช่อีกแล้วเหรอ Glada? Färdiga? Hej, hej. Åh, vad har du i påsen här? Det där är Billys pizza. Alltså pizza är från Billys då. Och de här gulliga burkarna då? Det där är helt vanlig crème fraîche. Du kan verkligen allt. Ja, hallå, jag har jobbat här ett tag. Och det där då? Det där är lätt yoghurt. Varför heter den så? Väger den mindre än den vanliga yoghurten? Det var en bra fråga. Stig, den här lätt joggen. Väger verkligen lika. Han är verkligen snygg. Ja, men lite korkad. Skojar. Ja, du Ulf. När jag var som du och började jobba i butik, då var man snyggt klädd. Ja. Då var det ordning och reda. Hela världen var annorlunda. Man hade respekt för sina överordnade. Lappar på, Stig. Tror inte du förstår vilken arbetsdisciplin det var. Chefen han knyter slipsen, men vi knyter näven. Det var obetald övertid varenda kväll, men oj. Tycker du ska vara tacksam över att du har en sån överseende chef? Ja, men det är jag, Stig. Det är du? Ja. Vad bra, tack. Och sen när de har handlat klart och kanske är lite trötta, så kan de ställa varorna här. Får du Larsson färdig? Ja. Sen fortsätter de in på lagret. De? Vilka då de? Våra trogna kunder. Våra stammisar. Stig! Välkommen! Vad håller ni två på med? Ja. Vi är inte riktigt hundra på musiken. Vi tänkte att du kanske har någon idé. Visst, jag har sagt att det är viktigt att vi belönar våra stamkunder och får dem att trivas. Men det gäller ju varor och priser. Eller hur? Ja då. Oj, nej. Nu kliar det. Oh. Ikke crunchy. Hopp. Ikke fiskpinna. Hopp. Ikke smörgåsmat. Hopp. Ikke färskost. Hopp, hopp, hopp. Hej Stig, hur var det nu igen när du startade butiken? Jo du, det kan jag säga dig. Det var upp klockan 6 varje morgon och bära blankbutik. Vi ska leva ut i hundrade år. Tack. Hör, lev från oss allihop här i butiken. Ketchup. Ja, det finns mer, kolla. Falukorv. Det är från Roger. Gratin. Ja, oss. Den är från Ulf. Nej. Men det är bara veckans varor. Ja, det här är ju inte den riktiga presenten. Du ska få en resa till Disneyland. Oh, jag tänkte vi skulle åka dit allihop. Va? Vad sa jag nu? Ja! Roger! Ja, det är jag. Roger. Ja. Var är sillen? Oh, du, jag tänkte så här, eftersom det är påsk nu, då har jag gömt alla veckans varor på olika ställen i butiken. Som man gör med påskägg! Och vad har vi bakom påskriset, Stig? Sillen. Och här borta? Här. Och under mjölken, vad har vi här? Relaxen. Och en liten luring, vad har vi där då? Påskprästosten. Det är så dumt, eller hur? Sonja! Oj, vad fanns bakom Sonja? Här var ju smör. Tillbaks. Och gissa vad jag har gömt här. Jo, kaffet!
Lite kul! Oj, nu försvann stegen, Stig. Stig! Jag ser att du packar upp specialflingor. Ja. Bra. Jo, du Ulf. Jag har en god vän som är förtjust i ett fruntimmer. Hur gör man nu för tiden? Ja, man kan ju börja med att bjuda på en mysig middag. Ja, pasta och räkor till exempel. Då är det perfekt läge att lägga in stöten också. Mm. Ge mig din hand. Och så ser du mig djupt i ögonen och ger mig en komplimang. Vilka fina ögon du har då. Nej, alltså du måste ju mena det. Åh, vilka vackra ögon du har. Jag undrar bara vad margarina kostar. Men vi kan ta det sen. Sonja, det är inte alls som... Ah, men man kan få honom att förstå hur smart jag egentligen är. Veckans varor. Då kommer han att fatta det där med löneförhöjning. Och då får man tjänstebil. En Volvo kanske. Eller vad heter det? Är det kanske lite mycket för dig där? Metallic. Metallic. Jag får ta det här med Sonja istället. Och bostadsförmåner om... Jag skojar bara, klart att nyckeln var bra. Då går vi in. Åh, hej, du går och lägger oss i sängen. Kom igen nu. Sova för att göra himlen. Ja, ja. Vad är det här nu då? Tänk att man ska behöva göra allting själv. Stig! Hur gick det? Vem är du? Det är jag, det är Roger. Roger? Vilken Roger? Din chef. Ja. Städa upp här nu! Och vad är det här då? Allt ska man behöva tänka på själv. Alltså du kan ju inte låtsas vara chef längre. Ja, vad händer om Stig får tillbaka minnet? Vill du ha kaffe? Stig! Nu sitter jag här igen. Utan kaffe, vad har vi sagt om det? Mm. Du Ulf, jag tänkte lite på din framtid. Och ni får kasta precis hur hårt ni vill. Ja. Berga troll, de tål mer än vad man tror. Ja. Vad är ordentligt? Ja! Varför var vi tvungna att vara i skogen för? Kan du inte grilla på gården istället? Stig? Sonja? Ulf? Nej, de har tappat provianten. Kommer ju svälta ihjäl, ja. Nej, nej, drickat också. Häxor! Roger, var har du varit? Ska inte du vara med och grilla? Jag bara titta efter varg bara, för du vet, de kommer ju längre och längre söderut. Ja, vad sett det. Vad gott med korv. Staffan var en stalledräng. Och du vet, sen ryktet spelade så han fick åka till Ica Kvantum och lussa där också. Ja, ja, bra. Det tyckte du var kul. Men Sonja, alltså min favorithögtid är ändå påsken. Nej. Lång påsk då? Men hörni, alltså ingenting går ju upp mot asiatiska veckor. Vadå, asiatiska veckor är väl ingen högtid? Jo, för Ica är det det. Sonja, vet du hur mycket nudlar vi sålde där? Oj, nu var redan. Första dansen är en snoa. Snoa? Runt, runt på rakten. Men Stig, vem ska jag dansa med? Roger. Men vad har de gjort med veckans varor? Ulf, Roger, Sonja. Vill du något, Stig? Vem är det som har ätit upp allt det här? Nej, jag har varit ute i butiken. Vad är det, Stig? Har det hänt något? Ja, inte är det väl du som håller på här? Nej. Va? Ja, Roger, då måste det vara du. Jag har inte gjort något. Så jag blir så trött. Ja, den skyldige får jag i alla fall städa upp här. Ja, ja. Men vi måste ju få tag på honom. Ja. Titta vilka gulliga burkar. Ja, och de är lite mer mäktiga. Ja? Tre kungar och en prins. Men vad gör vi med OLV då? Jag tror vi får packa upp allt vi har. Tror du verkligen en Stig? Det går åt. Får jag fråga en sak? Varför pratar vi aldrig om något? Ja, men det gör vi väl. Vad är det för fel på de här? De är ju jättespännande. Vi är valgarna här. Finns ju en massa olika åsningar. Men det är ju precis det jag menar. Vi pratar ju aldrig om någonting annat. Vi har inte ens varit utanför den här dörren. Vi har det bra här. Roger? Det finns ingenting att hämta där ute. Roger! Roger! Vad är det här? Vadå, filmar ni mig? Ha? Vart är du på väg? Du ska vara där inne. Nej, mitt liv är värt mycket mer än så här. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Ica no supermarket. Welcome. Here warm, here very cold. Swedish sushi. Very smart. Glass. Do you have glass in Japan?
Vad har du? In Sweden we call this veckans varor. Så jag sa annat idag. Veckans varor ute ute så här. Veckans varor. Då. Men kör jag in och kör. Korvbröd. Jo då Anders. Har du hört vad stockholmarna kallar läsk? Nej. Pish. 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 Vad de håller på. Jaha. Nu har de kommit. 08. Att de aldrig lär sig. Lägg osten underst i kylen. Och kräftan då? Ja, vi gör som förr. Far ut med dem i garaget. Oj, oj, oj. Och den här gör vi som vanligt med. Ta den där. De kan se dig. Så. Har ni hört om vårt bioerbjudande? Nej. Jo, Ulf, det är så här att om man handlar i vår butik för 300 kronor och använder sitt ICA-kort så får man en värdecheck. Om man tar med sig den till SF-biograferna och köper 2 biobiljetter så får man 60 kronor i rabatt. Ja, och så har de någon sorts kylskåp där på bio när man kan ställa varorna. Nej. Varorna ställer man ju hemma. Men om man inte är inne hem då? Det finns ju filmer som börjar... Nej. Jo. Nej! Sonja, försök förklara för honom. Visst. Vadå, fattar du? Nej, det är ingen som gör. Nej. Du Ulf, nu när Roger inte jobbar här längre, har du någon som du kan rekommendera? Ja, vilka egenskaper har du tänkt dig? Pålitlig, snäll. Det här är min bror Leif. Jaha, Leif. Jag som helst, 3 minuter. Spännande. Men är det någon skillnad mellan er? Ja, alltså Leif är lite mer så här. Ja, Ulf är lite mer så här. Ja. Det är väl inte. Är du? Nej, det är inte. Ja, det är jättefint. Är det någon som kan packa upp det där? Jag visar dig hur du ska göra. Det är jag som jobbar. Du, jag har jobbat. Problem. Du måste fylla upp hela hyllan. Måste jag också fylla upp hela hyllan? Du, Ulf. Skulle inte du ställa lagret? Nej, men jag är Leif. Jaha. Ulf, du skulle ju ställa lagret. Nej, men jag är Leif. Om. Va? Oj, förlåt. Där, Ulf. Nej, jag är Leif. Va? Alltså, det här går inte. Leif, du får sluta. Men Stig, jag är Ulf. Jag är också Ulf. Du var ju Leif alldeles nyss. Alltså, nu gör vi så här. Du får sluta. Okej. Okay. Åh, tack så mycket, Stig. Ja, men de här då? På hyllan vid kassan. Ja, men bara de syns. De kommer synas. Men Libresse kan ju inte stå bredvid diskmedel. Nej. Det ska tvättmedlet göra. Hej. Kajsa. Jag undrar om man får vara med igen. Ja. Stig, ja. Vi tar in Kajsa igen. Ja. Reaktion. Jaha. Okej, okay, då sätter vi igång. Hej. Djurgård. 2:13. Varsågod och börja. Idag har jag faktiskt en överraskning till er. Hej. Våran Kajsa är tillbaka. Tja. Hej. Ja, jag känner igen dig från Kungsholmen. Skeppsson. Ja, det var jättebra. Tack. Ja, nu pratar vi inte mer om sånt. Nej, men titta där. Där står ju chipsen och tandkrämen och bara väntar. Du menar att du vill att jag ska packa upp det? Precis, ja. Jo, Kajsa. Jag tänkte höra med dig nu när du har varit ute i stora vida världen. Hur du ser på vår lilla butik och mitt arbete här. Hur menar du? Ja, alltså hur du tycker att jag fungerar som chef. Rent objektivt. Ja, det är inte bra på att organisera butiken. Ja, okej. Okay. Någonting annat? Ja, svårt överblick. Ja. Ganska vimsig faktiskt. Ja, fortsätt. Jag ser ju rätt dåligt på att delegera också. Ingenting annat? Ja, du har alltid varit snäll. Ja, så du tycker det? Ja. Tänk att det är det första du tänker på. Snällhet är någonting som har byggt hela mitt chefskap på. Vad bra. Ja, där ser man. Du, Stig. Ja? Vad skulle du vilja göra om inte du var ICA-handlare? Nej, jag vill vara ICA-handlare. Nej, men jag tänkte om du fick vara precis vad du vill. Nej, jag drömmer inte om något annat. Jag har alltid velat jobba i butik. Ja, det är en utmaning att jobba tillsammans med andra. Som ett lag för att vinna kundernas förtroende. Nya mål hela tiden. Gemenskapen man har i en butik kan man faktiskt inte få någon annanstans. Teamwork. Det är det jag gillar. Som den här miljöveckan till exempel. Du själv då? Vad drömmer du om? Nej, alltså jag trivs jättebra här. Verkligen jättebra. Var det inte det jag sa? Jo, Stig. Vad fin du har gjort. I kyldisken. Tycker du? Tack. Ja. Och rishyllan har också fått till jättebra. Ser du det? Vad skojigt. Jo, så tänkte vi höra en sak. Skulle vi kunna få gå lite tidigare idag? Absolut. Den här veckan är det lugnt. Det fixar jag. Tack. Tack. Visst. Ja? Stig, du står ett monster vid frysdisken. Hörru,
Hur många gånger ska jag behöva säga till dig? Nej! Det här är en arbetsplats. Har du inga pengar så är det bara gå. Nu! Och du! Det här är verkligen ingen lekstuga. Gå hem och lägg dig. Okej, förlåt, stig. Ögonen böj. Nej, hem. Jo, just det. Jag är ledsen. Och hjälp, Lillbabs. Nu gäller det att hålla masken och verka vanlig. Hej, vet du var Kalles kaviar finns? Jag har en dröm att ta din hand och visa dig. Kalles ligger där och faktiskt inte här. Och lammsticken den fryser så att den nästan nyser. Ska du bjud på fika så fråga Ulf på Ica. Jag har en dröm så fråga mig. Det här är det roligaste jag vet. Jag är klar, börja. Lätt, benfri, vinmarinerad, vakuumförpackad, vår egen kassler. Rätt. Rätt. Och den här då? Åh, en sydsluttning, kalkrik jord, våra egna morötter. Rätt. Rätt. Nästa. Nej, men det är för lätt. Äpple. Nästa. Okej, okay, färskosten då? Nej, men nu sa du det, Ulf. Kom igen. Hörde jag vad det var för någonting. Det är vår egen olivolja, rätt? Rätt. Okej, steg den här då? Nej, nu försöker ni allt lura mig. Det här är inte vår produkt. Åh, det är... oh, gorgonzola. Du, Stig? Ja. Du brukar ju alltid säga att vi skulle behöva lite extra hjälp här i butiken. Ja, nu gör vi verkligen. Jag har fixat det. Jag har tagit in en praoelev. Men det är ju gratis. Jag menar genialiskt. Ja, visst är det. Ja, bra. Välkommen. Är du beredd på att ta ett stort ansvar? Ja då. Wow, nycklarna till butiken. Nej, till min bil. Vinterdäcken ligger ner på lagret. Och dra inte åt bultarna för hårt, för då får Ulf inte upp dem sen när det blir vår. Jo, Ulf, då tar du över här då. Okej. Tack. Du, Stig, har du tid med mig en stund? Ja. Ja, jag vill bara... passa på att säga att jag är jätteglad för att jag får ha likadan kavaj som ni andra har. Även fast jag bara är prao. Uh-huh. Och så vill jag då fråga om du tycker att jag har varit duktig och sådär. Absolut, ja. Fantastiskt. Är det okej då om jag sätter på lite musik medan vi jobbar? Ja, det låter trevligt. Ja. Wow, Stig. Ja. Alltså, du är mycket schysstare än våran fröken. Hej då. Jaha, tack. Är det ditt slutgiltiga svar? Nej, jo. Hur var frågan nu igen? Vi på ICA säljer de här bröden i jul för att A. Tutankhamon, B. Mel Gibson, C. för att vi i jul vill hjälpa alla barn som har det svårt och därför skänker 5 kronor per sålt bröd till Childhood Foundation och BRIS. Marcus, du får ringa en vän. Om då ringer jag Pekka. Hallå. Hej Pekka, Stig Magnusson på ICA. Kuka? Marcus behöver din hjälp. Terve Pekka, täällä Marcus. No. Mitä kuuluu? No en mä tiedä. Jätkä, auta mua. No joo. Joo, okei, okay, heippa. Heippa. Vad blir ditt svar? Va? Oh, nej, jag glömde bort att fråga. Spika.
Marcus. Vad kul att du snart är färdig. Ja, tog mig lite kaffe nu när du har varit så duktig. Wow! Du är verkligen jättekanon, Stig. Asch. Ulf? Är du där? Ja. Jo, jag har bestämt mig. Jag har tagit emot till mig. Jag ska bjuda hem Sonja på nyårsupé. Men grattis, Stig. Äntligen. Tack. Men vet du var hon är någonstans? Hon är väl på lagret, tror jag. Tack. Jag har ju länge tänkt att du och jag skulle kunna få lite quality time tillsammans. Så tänkte jag helt enkelt fråga dig om du ville komma hem till mig och äta nyårssupé. Sonja. Och sen tänkte jag ju få lite användning för den här julmisten som jag har köpt. Ja, du vet, om man står under den tillsammans så kan man... Du är Stig. Jag har alltid gillat dig. Ja du, vi har verkligen haft en härlig relation, du och jag. Ja, gamle kompis. Skål och gott nytt år då. Nyårslöfte. Just det. Nu har jag ett. Jag också. Hoppa, hoppa. Vi måste upp med priserna här. Vi öppnar om 30 sekunder. Kom igen. Ah! Har du något på, Sonja? Du är snäll och sänker priset på puffarna och frasen. Vad var det kaffet kostar nu igen? Okej. Vi hann! Jag öppnar nu! Du tar emot varorna på lastkajen. Jag är lite upptagen. Sonja är ju snäll och skickar och borgen. Stig,
Stig, long time no see. Carl J. Kåsson från Headquarters här igen. Ja. Samlar du ledningsgruppen i fikarummet? Nu är det Big Stuff på gång, ser du. Big Stuff. Oh nej, snackpåsen från huvudkontoret. Det handlar om att outsourca konceptet. Alltså, tänk att jag fattar aldrig vad han pratar om. Det handlar om timing. Om bollar eller... Bäst att hålla masken. ...situation för oss och the client. Ja, det kostar. Det var 14 stycken till Svajbar som ska komma. Go and get them, Tiger. Ja, då tar ni två tag i det här nu då. Jag fattar ingenting. Jo, men han måste väl mena det där stället med recept som de ville få. Ah, smart. Till mig. Jag brukar inte få blommor. Du kom! Glad påsk. Stig, har du varit på solarium? Puss, puss, puss. Vänta. Men du måste ju äta, Stig. Ja. Jag har ju lagat din favoriträtt. Fiskgratäng med tomatsås och grönsaker. Ingenting smakar någonting längre. Tänker du på henne igen? Men det är ju inte du. Det är ju hon. Säger du bara. Nej, jag lovar. Hade jag varit tjej så hade jag velat vara ihop med dig. Menar du verkligen det? Ja. Du är ju en hunk, Stig. Mm. Är du säker? Ja, det är säkert. Ja. Som tack för att du släppte ut mig får du tre önskningar. Ja, du får önska dig vad du vill. Vadå? Får jag önska mig precis vad jag vill? Jo, Ulf, när du ändå är igång så kan du väl ta och packa upp de här. För jag måste kolla. Sådär, ja. Korven ska vara lagom varm så att man inte bränner lilla tungan. Ta nu, var inte blyga, hörni. Ta hela tallriken där. Varsågod, lilla fröken. Har ni sett så vackra färger? Och det blir en sån underbar kombination med korven och men kom och smaka, Stig. Sluta löjla dig. Så lite så här. Det här rödlöken här. Så, ja, så har vi pomchat två. Nej, men... Nej, kom hit och bär dig åt som en liten gris. Nej, men sluta nu. Och långhård har du blivit också. Du ser ju som en liten tjej. Mamma, sluta. Trött på Mustangen, trött på allt det där. Vill bort på momangen, jag tror jag är kär. Jag vill ha tystnad, jag vill ha sjögräs. Jag vill ha gäss på sjön. Jag vill ha blå, grå, gula och gröna. Röda, bruna vatten. Jag vill ha klippor och buskar så sköna. Jag vill ha vågor och gåsur i natten. Jag vill ha vågor och gåsur i natten. Klart du ska ta ledigt och åka iväg och ta hand om din sjuka moster. Åh, tack Stig. Hon kommer bli jätteglad. Jo, Ulf. Är du snäll att ta med det här till din moster? Det är inte så mycket, men det är alltid något. Ja, tack Stig. Vad schysst. Jag ser.
Jaså, lilla moster på Ibiza. Vad trevligt. Hälsa henne så gott och hoppas hon kryar på sig. Det ska jag göra. Hej då. Hej. Men det är Mykonos då? 900, ospecificerat. Stig, kan du hjälpa mig? Det är lille Micke. Jag visste det. Men du ska inte vara ledsen för det. Du är en stark kvinna. Vad du behöver är en stark man. En man som har en ICA-butik. Nej, nej, nej. Det är inte det. Han vill inte gifta sig i kyrkan. Kyrkan? Kyrkan, kyrkan. Stig. Stig. Blev han inte glad för oss? Jo, han är glad. Och kanske lite förvånad. Aha. Mm. Nej, jag vet inte, Stig. Tycker det känns lite väl påfluget. Men det är ju trots allt ett bröllopstal. Kära Sonja, som du vet har du en stor plats i mitt hjärta. Och jag tänker idag, vad har den där hårbollen som inte... Där. Ja, men det är ju den meningen som blir konstig. Jaha, du menar att det skulle vara lite mer poetiskt där. Vildsevinet. Stig. Jag kan inte gå på det där bröllopet. Det är klart du kan. Ja, vi har samlats här denna glädjens dag. Sonja och Lill-Mikael. Nej, jag filmar. Heliga äktenskapet. Får jag det? Nej, men det är för mycket. Det är ett heligt förbund. Jag simmar ju alltihop. Och oj, här är fina bilder. Skapare. Inte ett ögat åt. Så inför Gud och i denna församlings närvaro. Åh, vilket fint blänk det var i den där. Du måste filma dit. Ja, det är en bra idé. Vill du ta Lill-Mikael Bergström till din man och älska honom i nöd och lust? Nej! Oj. Förlåt. Grattis. Vad, du verkar glad? Ja, jag väntar på ett visst samtal från Sonja. Stig, jag tror faktiskt hon är kär i Lill-Micke på riktigt. Hur tänker du då? Hon gifte sig med honom. Kripset? Kex? De har rest sin väg och kommer inte tillbaka. Vänta efter vad du hotade att göra med honom i alla fall. Ja, men det var ju bara ett skämt. Jag äger ju inte ens en cirkelsåg. För din egen skull, Stig. Glöm henne. Kripps. Men då blir det bara du och jag kvar. Ja, det är skönt att du tar det så positivt ändå. Grose. Nä, danke. Du, Stig? Ja? Varför anställer du just mig egentligen? Det var ingen annan som sökte jobbet. Ja, men är du nöjd med mig då som du varit under de här åren? Alltså, vissa saker är man varken nöjd eller missnöjd med. Man accepterar dem bara som de är. Ja, lite som under kriget. Tyckte du Roger var bättre än jag? Varför tror du det? Roger var precis likadan som du. Nej, det där säger du bara. Jaha, så du säger att jag ska börja ny här alltså? Ja. Min systers man, han har varit hemmapappa i 22 år och nu vill han förverkliga sig själv. Hallå kocken. Min systers man? Hur är han då? Lat, trögtänkt, kan ingenting. Men hörni, då ska man inte börja jobba här inte. Nej, precis. Men som sagt, han är min systers man. Här kommer han. Välkommen Rune. De här är goda. Ja, vad roligt. Här är Ulf och han kommer att visa dig hur det fungerar här. Jo, Rune, en liten grej bara. Om du skulle råka somna i kassan som du gjorde igår och en kund väcker dig, så försök att låta bli att skrik. Men är du jättetrött så gå och lägg dig på mitt kontor istället. Jag är jättetrött. Ja, du ser. Får han sova på jobbet? Ja. Varför då? Därför att det är min systers man. Och? För att jag är lite rädd för henne. Nu får du ta över kassan här. Och släcker man! Stig, jag kommer på vad jag vill göra i butiken. Jaså, vad roligt. Jag ska ta hand om banken. Hur menar du? Fikabanken. Om du tar hand om maten och upppackning och allt sånt där ute så sköter jag banken. Jaha, nej, det fungerar inte på det viset vet du. Visserligen kan du låna pengar eller ta ut kontanter med ICA-kortet i kassan och sånt där. Men för den skulle vi inget vanligt bankkontor inte. Ingalill ville det. Alltså, jaha. Ja, och jag har eget rum och så. Inte ett ord. Stig, var är Rune någonstans? Ja, han kommer inte tillbaka, ser du. Han är utbränd. Utbränd? Ja. Hur gick det till? Ja, jag bad honom bära upp några läsk från lagret. Ja, men vad ska vi göra resten av filmen då? Va? Det var ju meningen att han skulle visa alla produkter. Jo, men det gör vi själva. Alltså, det är ju vi som är stjärnorna.
Ost. Kaffe. Glass. Schampo. Choklad. Fläsk. Och flingor. Så, hur svårt var det då? Nej, det var ju en baggis. Jag sa ju det ju. Jag menar, det är ju alltid jag som får fylla på de här frysdisken. Men det är faktiskt jättekallt. Tror du att det är så himla varmt att hålla på med det här då? Denna vecka har jag fått ta både rundbröd och Polly. Men Stig, hur upplever du det här? Jag har packat upp de här. Helt själv faktiskt. Dessutom så börjar jag bli lite gammal. Och det är jag som äger butiken. Betyder det ingenting alls nu längre? Vet ni att ni låter som ett surt gammalt par? Fräckaste jag har hört. Vad får du säga något sånt? Ja, men ni har ju kommit hit till familjerådgivningen till exempel. Ja, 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 du tänker så, ja. Ah, här kommer ju Stina igen. Hej. En av alla tjejer som är intresserade av mig. Hon ska nu laga ett sånt där, vad ska vi äta ikväll, recept. Ah, hon vill säkert bjuda hem mig på middag. Åh, hon är för blyg för att fråga. Tjena, jag vet vad du tänker och jag, visst, jag käkar gärna middag med dig. Ulf, kan du hjälpa Lars att lasta av? Lars? Lars, det är mitt favoritnamn. Mitt också faktiskt. Du Lars, kan du snygga till lite i charkdisken när du är klar? Visst, inga problem. Hej. En sån som du och Kajsa och Roger gjorde för Rikas egna varor. Jag tycker nog ändå att den här är ännu lite... Ja, ni får se själva. Om du går omkring i en Ica-affär, om du ser en pil ungefär en sån här, bli inte rädd, pilen är okej. Den är faktiskt en jättefiffig grej som pekar på kvalitetsprodukter som inte kostar skjortan alls. Ikas egna varor som jag gjort själv. Ikas egna varor. Jag var varje helg. En gång till. Snälla. Vet Stig om det här? Men det är lugnt. Det kommer bli värsta lyftet för butiken. Jag är ändå lite rädd för vad Stig ska säga. Jag tycker nog du borde prata med honom först. Nej, men det behövs inte om man vet att rätt för butiken. Jag kommer verkligen fram där, tycker du inte det? Stig! Ja, det här var Lars idé. Och den gillar jag. Du, Ulf, kan du få ihop lite mera klister så kan vi sätta upp några på gaven också. Vilket fint motljus det blev på päronen. Mm-hmm. Ja, snart är det jul.
med dignande bord och fina paket och glada stunder med släkt och vänner. Men inte för alla. För många människor här på jorden är julen som vilken dag som helst. En dag när man är hungrig eller fryser eller bara blir illa behandlad. Varje jul försöker vi göra något för att hjälpa till. Vi gör det genom att sälja de här bröden. Köper du ett sånt så går 5 kronor direkt till människor i nöd. I år går pengarna till SOS Barnbyar som arbetar med att ge föräldralösa och övergivna barn ett hem och en familj. Så om du nu bara skulle ha en enda sak på julbordet i år så vet du vad jag tycker att du borde ha. En bit bröd. God jul. Ja, det är ju en imponerande meritlista då. Bank, försäkringsbolag, landsting. Ja, det är viktigt för mig att utvecklas. Vi har aldrig haft ett sånt proffs här tidigare. Ja, proffs och proffs. Jag tycker om mitt jobb. Och det här verkar ju vara en väldigt trevlig butik att jobba i. Och du har ingenting emot att Ulf här går med dig? Nej, om man vill så. Alltid kan han väl lära sig något. Ja, då så. Du får jobbet. Stjärnan i det blå, allt du önskar kan du få. Om ditt hjärta har begärt vad du har kärt, binder du en önskekrans, får du allt vad vackrast fanns. När du möter aftonstjärnans klara glans. Tag. Nu ska den här bort. Träna och äta nyttigt. Det var nyårslöftet. Det låter ju bra. Jo då. Ja, yes, box. Kokt torsk. Det ska bli gott. Mm. Från och med nu så är det nyttig mat som gäller. Mm. Glass. Ja, just det där ska ungarna ha. Ja. Vad är det här? Är det ni som har lagt de här onyttigheterna i min vagn? Alltså, jag kan plocka undan. Nej, så kan man ju inte göra. Då blir det ju fel där i sluträkningen sen. Nej, jag tar det där. All right. Jag har packat upp grädden. Oj, det gick snabbt. Ja, det är bara 3 kartonger kvar. Hallå i stugan! Kolla här! Kycklingdelar. Och tomater. Men var är purjon? Ingen aning. Ah, där. Men pastan. Mm. Var är min pasta? Här. Ja, tystnad, klart för repetition. Jag vill ha mer foundation. Så. Nu, du måste vara nöjd nu, alla väntar. Nej, ska vi köra igenom en gång till utan Lars? Ja, kan vi göra. Det gör de till dig, va? Mm. Ja. Sen ger du dem till Lars. Mm. När han nu kommer. Jag kan inte jobba på det här sättet. Var är snygg Lars någonstans? Ja, jag gör ingenting för han kommer. Jag vill tvätta året en gång till. Nu börjar jag faktiskt tröttna på honom. Skojar du? Om du inte går in nu så kommer du få sparken. Fattar du? Mm, tror du skulle kunna matta T-zonen. Jag tycker den ser blank ut.
Det är första dagen på jobbet. Var det här så gott ut då? Någon särskild du ska bjuda? Nej, vänta, säg ingenting. Jag brukar vara bra på sånt här. Alltså min förra kille, han var datakonsult, satt alltid framför datorn. Nu har jag tittat ner på, det var min kompis Silla. Vad är det som? En insektsspray. Ulf, ja? Kan du sitta här en sekund? Ja, visst. Ja, jag ber om ursäkt. Vi får öppna en kassa till. Men... Inga men. Behöver du hjälp så är det bara att fråga Sofia. Välkomna den här vägen då. Grattis. Trot eller ej, men du är vår miljonkund. Det här ska vi förstås fira. Med en kundvagn fullproppad med godsaker. Som ketchup. Falukorv. Otroligt. Chokladdryck. Och sist, men absolut inte minst. Tex-Mex. Där ja. Nu är det bara att gå till kassan och betala. Grattis. Tack så. God morgon. Stig, var du var? Ja, ja. Hörrni, jag hade en så märklig dröm i natt. Det var en dröm om mat och en dröm om priser. Och i drömmen var det en röst som sa: Stig, det är dags att sänka priserna. Det är dags att sänka priserna så mycket att varje människa i vårt land ska få mera pengar kvar i sin hand. Och jag tänkte, rösten var kanske lätt. Det är dags att sänka priserna på alla våra vanliga varor. Och köttbullar och ketchup och sill och panrisk och kattmat och ris. Det är sannolikt dags att sänka priset i hela vårt land. Från Pålande Fjällväg till Ica i Ystad. Från Ica i Haparanda till Trollskog i Småland. För särbo, för sambo, för Hans och för Greta. För bonde, för stins, för golden retriever. Och jag frågade rösten, när ska jag sänka priserna? Och rösten svarade, Stig, den 7 mars är väl en bra dag? Ja, det är en bra dag. Det är en måndag. För tillsammans ska du och jag och varje kulla, varje påg, varje mas och varje kris få pengarna att räcka till lite mer. För nu sänker vi priserna. Så det är dags att sänka priserna nu. Now, adesso, not now. Stig. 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 Va? Ska vi sänka priser på pastan också? Ja, ja, ja. Sänk, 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 sänk. Sänk på bara. Fel knapp, Stig. Nej, nej. Tack. Glad påsk förresten. Tack detsamma. Det är 22. Vi måste borra. Ulf. Det är bara du som klarar det. Stig, jag är klar nu. Bra, då kan du prismärka det som är på vagnen där. Absolut. Det är bara jag som klarar det. Mm.
Ja, i en butik så kan ju mycket gå på tok. Eller hur, Linda? Verkligen. Se här till exempel. Fritt fall skulle man kunna säga. Ja. Men kolla in den här killen. Får jag fresta med en bit slasslök? Får jag fresta med en bit sesslök? Dags att besöka talpedagogen. Men nu kommer en verklig höjdare. Pass på. Tack för kväll. Hej då. Men det här... Hörrni, vi har tyvärr inte råd med någon reklamfilm den här veckan. Så vi gör en radiojingel istället. Mm? Billigt, effektfullt. Lycka till. Mm, fläskfilé, mör. Potatisgratäng. Med god sås. Mm, härligt. Och? Glassassassassassass. I stora lassassassassass. Där satt den. Tack. Stig, mm. Hela lagret är fullproppat med dammsugare. Vet du något om det? Sofia, det är the future. Är det din butik? Ja. Hör vad smutsig den är. Va? Alltså, vad är... Vilken tur att jag har en Ideline Speed 1800 här. Det var inte dåligt. Hej förresten. Tom heter jag. Och jag kommer med The Future. Så, ja, välkommen. Att det ska vara så svårt att få ta på någon riktigt bra anställd. Det är som om man har för korta armar. Så. Och så den där fåniga rösten. En, två, två, fyra, sex, åtta, tio. Det är bättre. Han ska börja växa till sig. Nu börjar det likna något. Så. Ja, då har du bara ansiktet kvar. Så skulle man vilja att det såg ut. Men det är väl alla butiksägares dröm såklart. Jag må leva! Jag må leva! Grattis, Stig. Känns du fylla 60 då? Vadå? Jag har inga som helst problem med att fylla 60. 60 är väl ingen ålder. Hopp, då äter vi tårta. Kolla Sofia, handbörjare. Kolla här då. Slip. Alltså du är så sjuk. Hörrni, det här är Niklas. Tja. Han ska sommarjobba hos oss. Hej. Niklas ska hjälpa oss med både det ena och det andra så vi får upp lite högre tempo här i butiken. Ja, Niklas, då kanske du kan börja med att packa upp kampanjvarorna där. Nu, eller? Ska de stå så här? Ja visst, det blir jättebra. Tja! Läget. Det är grymt. Ska du dra och bada? Ska du haka? Jag känner inte för just nu. Måste greja lite saker. Okej. Okay. Okay. Fan, vi ses. Ja. Oj. Förlåt. Stig, vill du något? Jag vill tala med dig. Vill du ha något att dricka? Nej, tack Stig. Det är dags att sluta kalla mig för Stig. Jaså? Men... Säg pappa istället. Det låter bättre. Varför då? Därför att jag är din pappa. Stig, jag menar pappa. Nu när jag vet sanningen, att det är samma blod i våra ådror, så behöver inte du vara orolig. Den dag jag tar över butiken så kommer jag fortsätta driva den i din anda. Det får ni allt bli två om. Vad menar du?
pappa. Ja, ni är båda mina barn. Men vem är då mamma? Jag är er mamma. Är Kristina Skolin min mamma? Vad gör du? Går igenom allt som är mitt. Du har aldrig brytt dig om något som är ditt. I alla fall inte oss. Älskling, snart kommer jag att bry mig jättemycket om er, för då tar jag över här. Det är vår butik. Jag har ett papper här som säger att om Stig plötsligt dör. Ah! Pappa! Pappa! Vad håller du på med? Det här är min butik nu, gubben. Och här ska det kosta att handla. Du kan inte göra så här. Pappa är faktiskt inte död. Nej, nej, men han är medvetslös och vem vet när han kommer att vakna igen. Hjälp mamma att höja priserna nu istället. Hur förklarar du det här då? Det här var det sista pappa skrev innan han föll ner från trappan. Ja, men det där kan väl vem som helst ha skrivit. Det är pappas handstil. Det här är hans vilja. Och den ska vi, hans barn, genomföra. Nej, nej, men lyssna på mig. Mamma, jag älskar dig. Men jag måste bara göra det här. Ni kommer att ruinera oss. Pappa. Han kan inte höra dig. Hur kunde du? Du såpade trappan så han skulle falla. Erkänn. Aldrig. Bara för att du vill ta ifrån oss butiken. Varför lägger du färdigrätter på pappa? Det är ju veckans varor. Pappa. Pappa. Stig. Vi är klara nu. Ja, vi har satt upp alla de här. Är ni mina barn? Nej. Vi är dina affärsbiträden. Hej då. Har ni tänkt på hur svårt det kan vara att äta nyttigt? Nu behöver ni inte fundera längre. För nu lanserar vi ICA Gott Liv. Ulf, vad är nu det här? Ja du Stig, det här är helt vanliga varor. Fast med mindre socker, salt, fett och med mer fiber i sig. Otroligt! Mm. Men kan det verkligen vara gott? Titta här. Och inte nog med det. De är otroligt lätta att förvara. Alltså, ICA Gott Liv är både nyttigt och lätt att förvara. Nu undrar ni säkert, var kan jag köpa allt det här? Jo, endast genom ICA-butikerna. Så gå till din närmaste ICA-handlare och leta efter den här. För ett riktigt gott liv! Ökendag, ökenväder, ökenkunder, öken, öken, öken. Tänk om det ändå kunde hända något kul någon gång. Men bara någonting. Stig, Ulf är ju gulliga och så, men de är ju inte direkt glamorösa. Var det bra så? Mm. Blir 257,50, tack. Ja, men snart är det ju helg. Och då så... Nej. Nej, jag ska jobba på lördag. Öken. Det är alldeles tjockt i butiken. Ja du Ulf, för att lyckas i dagligvaruhandeln så krävs det mod och visioner. Tänk, de kallade mig galen när jag köpte in de här kaffebryggarna. Men vem är det som är galen nu? Här, packa upp. Och packa upp. Sa du något till honom? Nej, vi låter honom tro. Läser du österländsk filosofi? Ja. Huineng skulle ha sagt att det är vårt medvetande som prasslar, inte påsarna. Hur var det nu han sa? Det finns ingenting sant någonstans. Detsamma står ingenstans att finna. Eller som Sokrates sa, det enda jag vet är att jag intet vet. Till Paris ska vi rida på en gris. Hej, jag heter Horst Hirschenkeller. Jag ska hjälpa Stig lite grann här med att bygga om den här lilla ICA-butiken. Vi ska piffa upp den lite och ge den lite mer rum. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men ni kan ju fortfarande äta in list. Det här hålet ger en väldigt skön kontakt mellan gammalt och nytt. Häftig känsla tycker jag. Nästa gång vi ses så ska vi sätta igång med något riktigt spännande. Fruktdisken.
Jag går här och funderar lite över hur vi ska fixa vår nya fruktavdelning. Vi vill ju att den ska kommunicera med oss. Stig, vad vill du fylla tomrummet med? Lite kunder, det är ju alltid trevligt. Eller hur? Jag ritar ett kryss med blyerts. För det går nämligen att sudda bort om någonting skulle bli fel. Sen borrar jag ett hål. Och det här är viktigt. Jag borrar där jag ritat krysset. Ja. Vi tar det där en gång till. Jag tycker att naturen och butiken formulerar sig bra tillsammans här. Nästa gång vi ses så ska vi göra något riktigt spännande. Personalrummet. Ja, vad kul. Ja, visst. Idag ska vi ta tag i något riktigt spännande. Personalrummet. Och här inne vill jag ha ett marint tema. Den här väggen ger en häftig effekt. Färgen jag har valt heter citrusblå. Och den här gamla västen, den tycker jag är riktigt läcker. Av den här patinerade stormfocken tänkte jag sy lite gardiner för att skapa lite intimitet. Oj. Oj, oj, oj. Jag har inte tänkt på det här förut. Killar. Vilken harmoni. Hörrni, nästa gång vi ses, då ska vi göra något riktigt spännande. Skön suger, eller hur killar? Nej, jag tyckte det var gott. Det var bra för all del. Hej, lite paj. Mm. Hej, ska vi bjuda på paj? Ja, nu är butiken färdig. Vilken rymd det blev, vilken atmosfär, vilka ärliga material vi har fått jobba med. Nej, vad säger du Stig? Ska vi laga till något lite extra? Mm, varför inte? Av den här ska vi göra små hjärtan. Och sen förstår ni, kan man dekorera korven om man vill. Och det vill jag. Varsågod. Det var allt från höstbutiken för den här säsongen. Men vad säger du Stig, ska vi servera? Mm, det gör vi. Wow. Men du kolla här då. Ha? Kul Sofia. Stig, kan du inte göra det med chokladen igen? Gör om, gör rätt. I den lilla ICA-butiken lyste julstämningen med sin frånvaro. Så! Den måste längre hit. Ja, men den är ju inte mitten, du. Nej, ser ju. Men Sofia, är du trög eller? Aj! Sysslar du med? Det var Sofias fel. Det var som om alla hade en riktigt dålig dag. Ta det lite lugnt! Hörrni! Så grinigt det var här. Nu när julen står på dörren och allt. Och julfen spred sitt magiska stoff. Förlåt mig. Nej, men det var jag som var dum. Nej. Nej, det var... På så sätt väckte julfen den värme och givmildhet som finns inom var och en. Ho, ho. Och alla kände på sig att detta
kommer att bli en riktigt fröjdefull jul. Vad kommer att hända i butiken säsong 2006? Finner Sofia äntligen sin stora kärlek? Kommer Ulf till slut att kunna bestämma sig? Kommer Anders att börja på heltid? Kommer Stig att hitta sina glasögon? Missa inte ICA säsong 2006. Ursäkta mig, men hur vet man att en charonfrukt är mogen? Charonfrukt? Ja, man kollar väl studsen. Ja, studsen, alltså är den mogen. Den var inte mogen. Hej, rucola. Hej, Ulf. Vad kan jag hjälpa dig med då? Du, Stig. Jag vet. Vi måste ha en frukt- och gröntansvarig. Ja, som ni vet så har vi nu kommit fram till den skriftliga delen av provet. Och då har ni exakt 60 minuter på er. Då kan ni vända papperna nu. Sebastian, jaha. Jag var verkligen snabbt av dig. Ja, fråga 147 var ju en slamkrypare, men nu vet ju du och jag att Punica granatum, det så kallade granatäpplet, spreds runt Medelhavet av fenicierna, inte filisterna. Självklart. Ja, välkommen till butiken då, Sebastian. Tack. Alltså, nu har Sebastian hållit på med samma grönsakshylla i 4 timmar. Han vill väl göra gott intryck första dagen på jobbet. Ja, eller så maskar han. Du skulle ju märka direkt om någon maskade. Ja, det skulle jag. Vi får kolla vad han håller på med. Det är svårt att göra någonting vackrare än det redan är, men jag tycker att det är ens skyldighet att försöka. Ursäkta, jag undrar bara... Varför du ska skaffa ICA-kort? Bra att du frågar. Anders, take it away. Min vän hämtar ett ICA-kort i kassan. Och varje gång du handlar kommer du att se att du plötsligt börjar le. Om du kanske handlar, säg en smarrig butterkaka, vips så får du bonus och pengar tillbaka. Så min vän, ta ett ICA-kort från en sekund och följ med till ett magiskt ICA-land. Jag undrar bara om du har fler filéer. Geléhjärtan. Så, se till att packa upp resten nu. Så, så, så. Vad kul att du hakat på den här pokertränen, Stig. Ja, men det är väl supernice att träffas så här efter jobbet. Verkligen. Ja, jag sätter väl min sista ost då. Jag synar med en potatisgratäng. Oj, får jag ta läs? Jag kan förklara. Alltså vad lustigt att kaffet är prissänkt denna vecka. Ja, det är precis som förra året. Bra, Ulf. Kommer du ihåg vilka fler varor vi hade sänkt då? Vänta lite, jag har det på tungan. Det är faktiskt en värld utanför butiken. Måste vi bara prata jobb hela tiden? Nej. Vi kan prata om precis vad ni vill. Mm.
fantastiskt trevligt att kombinera ihop veckans kortvaror så här, Stig. Tack, Sebastian. Jag tycker själv att det fungerar ganska bra. Jättebra, tycker jag. Alltså, vi måste ha någon som kan förklara det här med våra ICA Gott Liv-produkter. Ja, va? Någon som kan det här med hälsa och friskhet. Någon som... Snygg Lars. Tja. Oj då. Hur går ni här då? Jo då. Kan det gå lite snabbare? Ja visst. Det är ju många som inte tänker på det, men för mycket salt är ju heller inte bra för kroppen. Nej. Ja, Sofia, när du är klar med det där kan du ta och packa upp resten av veckans kortvaror. De med? Ja, de lär ju inte flyga upp på hyllan av sig själv. Ja. Ja, tack så mycket. Och vad sysslar du med då? Sofia, tror du inte att jag kunde packa upp alla veckans kortvaror? Och då fick hon sånt eget då? Har vi så lätt lurat? Nej, har jag sagt. Det är förnedrande. Men lugn. Ingen kommer känna igen dig. Nej, ingen får väl se att det är du, Stig. Lovar ni? Ja! Stig! Sätter du en kråka här? Är det nya dresskoden eller? Det gick fort. Kanske lite för fort. Men varför bara korven och inte de här? Stig. Det är ett insiderjobb. Mm. En hel lagervagn med grillkorv. Vem gör något sånt? Det tänker jag ta reda på. Men du kan berätta det här för mig, så. Ja, men jag har inte sett något. Kan det här friska upp ditt minne? Jag har ingen aning om vad du pratar om. Jag förstår vad du försöker säga. Jag förstår precis. Han är mogen nu. Då tar vi det en gång till. Vad gjorde du igår natt mellan 01 och 04? Jag sov väl. Vet du vad det här är? Va? Vet du det? Pumchateau. Jaså, det visste du. För att det passar bra ihop med korv. Nej, det står på paketet. Det är förhör med Sofia. Det här är ju töntigt. Jag måste packa upp veckans kortvaror. Vi bestämmer vad som är töntigt här, inte du. Sebastian. Ja. Det är något vi missar. Jag har säkrat ett skoavtryck i storlek 43, men ingen av de misstänkta har den storleken. Låt mig ta hand om det spåret. Vi har samlats här idag vid Klotgrillen för att få ett slut på det här. Är det inte lika bra att den skyldige erkänner här och nu? Ha? Vem är det då? Det är just det vi inte vet. Men förr eller senare gör alla ett misstag. Och då är jag där. Okej, men tills dess. Lägger vi bara ner där nu, eller? Nej. Nu lägger vi in en växel till. Den här marodören har jäckat rättvisan länge nog. Och sitter du inne med något tips om honom, så gå in på vår hemsida, ica.se. Tack för ikväll. Stig, mm. Det är en herre som bara gått omkring här i butiken i flera timmar nu. Kan jag hjälpa till med... Lars Lagerbäck, men vad gör du här? Jag vet inte mycket nu. Det är bara fotboll. Ja. Kan inte jag få hänga kvar här, snälla? Jag kan hjälpa till om du vill. Jo, jag har en grej till dig. Jo, jag tänkte du skulle packa upp dem här. Det är så att om man köper speciellt utvalda varor så får man en landslagskille. Fina, va? Djup
Du, de här var fina. Kan du kyla och hämta en till? Spelningen börjar med att man spelar 3 mot 3 i den ena kvadraten. 59, 60, 61, 62, 63, 64. Är det här så smart? Ska du ha en chorizo? Klockan går. Öka nu. Ja, kom igen. Kör på nu. Stig, det här går inte längre. 2, 23, 24, 25, 26. Aldrig har så många haft en enda person att tacka för så mycket. Du frågar aldrig vad laget kan göra för dig utan vad du kan göra för laget. Du ska inte vara här. Ditt land behöver dig. Ja, så är det här du gör med dig. Kom nu. Okej då, vi kör väl då. Till Fredrik. Hälsa från Sebastian på ICA. Vad är det nu? Inget särskilt. Jag märker att det är något. Tror du att det finns någon för alla? Klart att det gör. Är det där du oroar dig för? Nej. Ja, lite kanske. Men det är ju midsommar. Om du lägger 7 sorters blommor under kudden så drömmer du om den du kommer gifta dig med. Sebastian, Sebastian. Blomkål är en blomma, va? Denna vecka har vi snikpriser på varmkorv. Så kom och handla hos Snika. Det är ju samma erbjudande som vi har denna veckan. Ja, de kopierar oss rakt av. Men jag begriper inte hur de får reda på vilka kortvaror vi tänker ha. Sofia, kan du hjälpa mig med de här? Ja visst. Ja visst. Sofia. Bum, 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 bum. Oj, förlåt. Vad säger som lite bretonkex kanske? Nej, tack. Ha, Sofia älskar bretonkex. Du är en bedragare. Jaha. Ta ett lugnt, grabbar. Men var är den riktiga Sofia? Åh, stackars Sofia, du måste vara utsvulten. Här, ta lite oxpytt. Det här med priserna är ju konstigt ändå. Hur kan de följa efter veckans kortvaror så här? Märkligt. Jag kanske skulle fråga Stig. Nej, han kommer ju tro att jag är en idiot som inte har frågat tidigare. Fråga inte, fråga inte, fråga inte. Stig! Ja, vad är det? Hur det här med priserna, hur fungerar det egentligen? Alltså de är så låga menar du? Men de svävar ju i luften. Och det är Pascal som har hand om det. Va? Släpp priset. Men c'est pas possible de travailler avec des amateurs. Mais qu'est-ce que je fais moi ici, qu'est-ce que je fais? Det känns ju helt rätt. Va? Och veckans kortvaror passar in i vårt tajtema. Så måste jag verkligen raka av mig håret. Är det klart? Har du någonsin sett en buddhistmunk med hår? Nej. Ska det vara nödvändigt att klä ut sig nu igen? Det är lite barnsligt. Nu för tiden vokar ju varenda människa. Det blir bara att hacka och steka och hälla i kokosmjölk. Ja. Nej. Vi struntar i det. Tack, Sebastian. Bienvenue à ICA. Je m'appelle Pascal. Det är jag som är Pascal. Och det är jag som sköter priserna på veckans kortvaror. Toute ma famille a été étiqueteur depuis... Min familj har varit prisartister i generationer. A débuté au Halle à Paris. Moi, c'est det var kärleken som lurade mig till Sverige. Men kärleken är en ömtålig blomma. Fragile. Je suis un... Bland prissättare anses jag vara bland de 5 bästa i Europa. Siffrorna är mina verktyg, men allt händer här inne. Det är ett möte mellan konst och teknik. Just nu trivs jag väldigt bra i butiken.
väldigt, väldigt bra. Vraiment, vraiment bien. Ur ICAs eget underbara köttsortiment har jag valt ut dessa läckra hamburgare som är färdiga att stekas. Det är kött av högsta kvalitet som smakar fantastiskt, om jag får lov att säga det själv. Sen tar vi då en lök. Du, vad är det här nu då? Skiva den. Alltså, nakna kocken har man ju sett på tv, men det är inte han. Jag fick den här på stan och tänkte att det kunde vara kul. Amateur. Hej, jag är en kille på 15 år som behöver hjälp. I min ICA-butik jobbar en tjej som är helt underbar. Problemet är bara att snacka med henne. Jag älskar dig. Ja? Va? Jag menar, kaffekokare, det måste man ju ha. Och så sån här då. Trosskydd. Ska du ha det? Ja, precis. Och så lite såna här och sköljmedel, vad kostar det? Ja, det blev 567,50. Va? Snälla, hjälp mig. Okej, i den här hyllan har jag ställt 4 saker. Fruktdryck, ananas passion, frukt och bärmysli, fräsch och en italiensk gitarr. Gissa vilken som ska bort. Lätt. Gitarren ska bort, allt det andra är ju våra gott livprodukter som Snygglars är så förtjust i. Fel. Det är ju myslin som ska bort. Det här är en italiensk gitarr och huvudstaden i Italien heter ju Rom. Och Rom är ju känt för att vara väldigt romantiskt. Och några som var väldigt romantiska och passionerade var ju Romeo och Julia. Va? Mm. Alltså, passionsfrukt. Och för att passion ska uppstå så krävs det att man tycker att den andra är fräsch. Därför ska ju myslin bort. Den har ju ingenting med Rom att göra, eller hur? Va? Var inte det fiffigaste? Tycker han, ja. Mannen på bilden heter Stig Olsson och är butikens föreståndare. Han ser brydd ut. Är det måhända det nya seklets tekniska innovationer som bjäckar? Strax ovanför fotografiets övre kant hänger troligen priskonstnären Pascal Poiré. De välplacerade priserna och kvinnans leende skvallrar om det. Spjuren till höger heter Ulf. Han är kanske inte den skarpaste kniven i lådan. Men en sak är han numera tämligen säker på. Det heter hamburgare, inte handburgare. Ska du stå här hela dagen, eller? Ja, men jag ska... Flytta på det! Aj! Men, Ulf, vad gör du? Det är jag som skulle packa upp veckans kortvaror. Peter, ska vi sitta med någon gång och vila mina lagar med? Bra, fortsätt du att pilla naglarna. Hej, Stig! Jag må leva ut i 100 år. Jag fyller inte på. Och här är en liten present ifrån oss alla. 2 veckor i Thailand. Bra! Grattis! Välkomna till världens snabbaste välgörenhetsskala. Köp det goda brödet och 5 kronor går till Childhood. Nu har vi dem på tråden. Hallå, det är Britta. Ska vi säga 3 bröd? Vad sa du? 5 bröd! Vi tackar Britta! Yes, Jansson! Fantasi. Oj, gör nu som alla andra, köp det goda brödet. Men titta, och nu över till vår utsända reporter. Här sitter jag i kassan och säljer bröd. Sveriges roligaste komiker! Ja, och nu vill jag utmana alla elinstallatörer i Västerbotten. Här har vi en gubbe från Skansen. Det här är 2 kubanska krokodiler. Tackar för oss! Och tack till er som väljer det goda brödet och större childhood. Vad sysslar du med? Jag? Nej, jag håller bara på att packa upp veckans kortvaror. Ses imorgon. Något från Sofia? Va?
Nej. Nej. Kom igen nu, grabbar. Ni är bara på semester. Ulf. Nej. Elle me manque, Sofia. Elle est où, ça ne fait plus comme avant. Grabbar. Och den här lilla godingen kan man äta rakt upp och ner. Sofia, du är tillbaka. Trevligt. Veckans kortvaror, de ska upp. Självklart, Stig. Kul att vara tillbaka. Voilà. Jag visste att vi skulle kunna ha det så här mysigt. Bara vi grabbar. Men Stig. Mm, va? Låt inte mig störa. Ja, nu är vi tillbaka i rutan med lite nyårskarameller. Just det, och den här gången med några nya favoriter. Och här är en annan av veckans kortvaror från Philadelphia. Och light. Ja, ja. Don't overdo it. Vad säger du? Ska vi kolla på några klassiska ICA-klipp? Ja, det gör vi. Stig! Är det ny adresskoden eller? Säga vad man vill om kostymteater, men det är kul. Ja, det är lysande scenkonst. På med en till. Du, tror du man kan hotta upp den här lite kanske? Nej, du, det tror jag inte. Men gott nytt år då, alla ICA-kunder. Fan nu då? Den ska rulla ut sig. Kosten, Ulf! Det är A och O. Särskilt när man tränar. Härligt. Nytt år, nya tider. Nej, men Sofia, varför så bekväm? Bär istället. Nej, det är bara sig själv man lurar om man fuskar. Ulf, det gäller att maximera rörelsen. Stig, ska du med på spinning? Nybörjarpass. Jag har lite ont i halsen. Och då ska man inte träna, va? Du vet, hjärtmuskelinflammation. Ja, här står jag och ska laga en härlig laxpasta på veckans kortvaror. Och då drar vi igång. Försiktigt med värmen. Ja, inte för varmt. Lite härlig och pasta. Och det är väldigt viktigt, man har mycket vatten när man kokar pasta. Och den här vet jag inte riktigt. Den ska ju såsen. Förlåt. Jag kan fixa. Va? Tror du att du kan ta över här? Ja, jättegärna. Och så tar vi pricken över i ett. Är det jag? Åh, hej! Ja, visst är det jag. Men vad gör jag? Kan någon ta och packa upp den här? Ja, det är ju min butik såklart. Ja, just det. Man har det ju ganska fett numera, som jag skulle ha sagt. Och brudarna då? Är jag gift eller? Brudarna? Nej. Nej, du. Jag valde att satsa på karriären istället. Fortsätt visa framfötterna så kommer allting gå bra. Min egen butik. Ulf! Veckans kortvaror! Ulf! Var är du? Hej Stig! Nu är jag här. Va? Kom igen nu! Häng på! Vad menar du? Det är dagens recept. Behöver du kyckling,
Och fina grönsaker. Bra råvaror är halva jobbet, Stig. Och det här blir super. Och såsen har jag gjort på de här. Vem är det där? Kock som jag har anlitat. Verkar det som. Kom, smaka! Sofia, skulle inte du kunna passa på att berätta om det här för våra kunder? Okej. Hej, om du ansöker om ICA Bankkort Plus eller betalar med ditt ICA-kort så är du med och tävlar om 100 resor med fritidsresor. Dessutom får du minst 500 kronor rabatt när du bokar din resa på nätet. Va? Hej, om du ansöker om ICA Bankkort Plus eller betalar med ditt ICA-kort så är du med och tävlar om 100 resor med fritidsresor. Dessutom får du minst 500 kronor rabatt när du bokar din resa på nätet. Hej, om du ansöker om ICA Bankkort Plus eller betalar med ditt ICA-kort så är du med och tävlar om 100 resor med fritidsresor. Dessutom får du minst 500 kronor rabatt när du bokar din resa på nätet. Om du ansöker om ICA Bankkort Plus eller betalar med ditt ICA-kort så är du med och tävlar om 100 resor med fritidsresor. Dessutom får du minst 500 kronor rabatt när du bokar din resa på nätet. Hej, om du ansöker om ICA Bankkort Plus eller betalar med ditt ICA-kort så är du med och tävlar om 100 resor. Jaha, det är här ni sitter, mitt i inventeringen. Kom igen nu. Vi jobbar på tills vi är klara, eller hur? Mm. Som jag fick bestämma så skulle vi aldrig inventera. Jag skulle nog satsa lite extra på kundvård bara. Alfred? Sebastian, vilka härliga filéhjärtan. Tack, Alice. Ers majestät, välkommen. Men om jag fick bestämma så... Stig, veckans kortvara ska packas upp. Och när du är klar... Du kan du städa butiken. Sofia, vad heter det lättdryck egentligen? Tycker du den är särskilt tung, eller? Nej, det är sant. Vet du varför DVD heter DVD då? Nej. Endast för privat visningsdisk. DVD. Va? Mm. Den här då? Och herrgårdsost. Det har den hetat ända sedan vikingatiden. Så du vet, den luktar så mycket när man gör den så att när vikingarna gick vilse i dimman och inte visste åt vilket håll gården låg så kunde de bara sätta näsan i vädret. Var gård? Här gård! Och det är därför det heter härgårdsost. Nu vet ni det. Vet ni varför DVD heter DVD då? Där ja. Idag ska jag bjuda på en väldigt god och lättlagad taco-biff. Varsågoda, kom fram och smaka. Kom. Kom fram. Det här är någonting som alla kan prova hemma. Var det bra så? Ja, tack. Åh, chickas. Är det systrarna som är ute och handlar, va? Hej, Sofia. Vill du ha en macchiato, espresso, ristretto, capricciosa? Det är något som inte är som vanligt. Kostas. Förr i tiden så var det vanligt att hönsen sinade kring påsk och då gjorde man istället runda bollar av köttfärs och satte i äggkopparna. Det betyder så att det är nära. Inte alltid, utan påsken flyttar ju på sig så när den kommer nära sommaren så blir det varmt. Kaffe. Men nära vintern, kallt. Glass. Sofia har ju skrivit en doktorsavhandling om den svenska påsken när hon pluggade på Harvard. Ja. Var det före eller efter hennes drag racing karriär? Vet ni vad? Att under 1600-talets sillår så var det så packat med fisk vissa dagar att man kunde gå torrskodd hela vägen till Finland. Åh, vad mysigt vi har det. Och vilken god mat du har lagat utav veckans kortvaror, Kostas. Trevligt att räka. Volare. Cantare. Nel blu, dipinto di blu. Felice di stare lassù, volare.
Andreas Jonsson! Jag kan ta så kassan. Nej, det gör jag. Veckans kortvara. Jättegoda. Vad rekommenderar ni för potatis till den här? De här. Hejsan. Ja, men hej. Jaha, legitimation, tack. Alltså, jag har ingen lägg. Men du kanske känner... Tyvärr, unge man. Vi har ju våra bestämmelser. Grillen. Är den fortfarande intressant? Och jag vänder kebabspetten precis när en grillyta har bildats. På så sätt behåller jag saftigheten. Nu ska jag hämta tomat som jag ska grilla lätt. Annars blir den kladdig. Jag heter Kosta, jag kan inte laga något utan att berätta vad jag gör. Jag vänder lite här och jag vrider lite där. Oj! Nej, sluta brinna! Här kommer jag med lite barbecue-sås. Hur ska den här filmen sluta? Välj själv på ica.se. Idag får vi besök från huvudkontoret. Det är nu, Sebastian, vi ska visa vad vi går för. Jaha, är det de som Ulf står och demonstrerar sin nya uppfinning för? Min unika uppfinning kommer att revolutionera varuhanteringen inom ICA. Först är ovan uppe tryck, sen är det bara att luta sig tillbaka och låta maskinen göra jobbet. Ja. Så ni vilken precision? Och det bästa av allt är att den fungerar på alla veckans kortvaror. Nej hörni, om vi ska gå och titta på vad vi har gjort med mejeriavdelningen istället. Det är synd om pojken, han tror att han arbetar här. Nej, jag tror att du har lite mer om veckans kortvaror. Den som är till spelmannen att gå nu och hämta ditt dragspelilla gitarr. Här får du ställa först. Mamma. En fin frisyr du har. Nu Kostas, jag ska inflyttningsfest ikväll. Vill du komma? Ja, vad roligt. Oh, då vet jag vad du ska göra. Om du vill imponera på flickorna, då ska du göra flamberad glass. Eller som det heter på franska, flambé. Det brinner ju. Coolt. Hade inte Ulf inflyttningsfest igår? Just det, är någon som har hört något? Vad är det som luktar? Jag har blivit vräkt. God morgon. Ja, tack. Men Ulf, så bor du här i butik? Ja, jag har ju blivit vräkt. Det sa jag ju. Vill du också ha frukost? Men du kan inte bo kvar i butiken. Du får väl bo hemma hos någon kompis så länge. Ja, det finns väl egentligen bara en kvar som jag inte har frågat. Teach me tiger, I'll kiss you. Jag kan sova på ett golv eller en soffa eller I'll kiss you. Vi delar sig en kamrat och så är det inga problem. My lips, they belong. Jag måste dig. Kan jag det, Stig? Ja, visst. Åh, tack Stig, tack. Tänk vad kul vi ska ha nu när jag bor hos dig, Stig. Verkligen. Åh, akvarium. Jag vet inte vad jag ska göra, men jag håller på att bli galen av att Ulf bor hemma hos mig. Jag måste ordna det på något sätt. Där är du ju. Nu, jag tänkte ikväll, charader eller karaoke? Har du mina kläder på dig? Dina kläder, mina kläder, våra kläder, Stig. Vi ses hemma sen. Sen tänkte jag i hallen att vi målar en stor svart dödskalle där. Det såg jag i tv-programmet, det var faktiskt riktigt schysst. Ja, Ulf, jag har ordnat en lägenhet till dig. Jaha, var ligger det? Thank you.
Annars är det ju typiskt att inte våga binda sig, eller hur? Sebastian. Hi, Tiger. Kan jag hjälpa dig med något? Teach me, Tiger. Det tror jag väl knappast, va? Var är chefen? Han är där borta. Show me, Tiger. Du, jag har ett litet affärsförslag. Ja. Har den här lilla butiken ett kontor där vi kan vara lite mer privata? Vad bra. Ja, som ni vet så har Monique tittat lite på hur vi ska marknadsföra veckans kortvaror. Då så. Ja. Då börjar vi med leverpastej. Som jag håller i. Och så jag i röda tights. Havrefras 19,90. Och så lilla jag igen med dammsugaren. Ja. Stig och jag tycker i alla fall att den här kampanjen väcker lust. Jag köper lust. Och kom ihåg, hela tiden hög värme i pannan. Och så lite krispiga grönsaker. Och jag kan lova att det här blir precis lika bra hemma hos er som det blir här hos mig. Igraring! Nu tycker jag att vi förtjänar lite semester. Nej, det är nog lite mycket att göra i butiken för det. Alltså, ja, men du tänker väl inte slita ut det helt och hållet, Stig? Va? Kiss you. Bra! Då tycker jag att vi åker till Nissa. Ja, franska rivieran, Stig! Kostas! Har du hört att Stig och Monique ska åka till rivieran? Ja. Och jag tror inte han kommer tillbaka. Va? Varför då? Stig var inte lycklig. Det saknades något. Men så kom Monique. Hon omslöt honom. Hon hettade upp honom. Förstår du vad jag säger? Ja, att veckans kåtvara passar ihop. Men vad har det med Stig att göra? Du kommer att förstå när det blir stor. Eller inte. Jag skulle bara hämta mina grejer. Jag vill att ni fortsätter vårt miljöarbete nu när jag lämnar butiken. Ja, ni vet, hemsidan. Där man kan lära sig att handla smart och inte slänga god mat i onödan. Tänk att nästan 10% av all mat som köps hamnar i soporna. Det måste vi göra någonting åt. Stig, dags att åka. Stig. Stig. Tack allihop.